Människor har alltid velat resa på olika sätt. Vi har gått över savanner, vi har ridit på kameler, vi har paddlat, vi har använt oss av åsnor. Och när människor har rört sig omkring i världen så har det alltid varit något skäl till det. Man har velat utforska, jaga, kanske fly eller erövra, eller så har det varit en nyfikenhet eller längtan efter någon. Och det är ungefär samma saker som gör att vi reser idag. Jag tänker ibland på de vise männen. De hade en bild, de visste vart de skulle söka efter han som var meningen. Och de vandrade över hela världen, eller red på kamel. De brukar ju representera alla människor från hela jorden. Och också alla människor i olika åldrar. Jag tänker att det är ungefär så det är här på Arlanda. Människor kommer från jordens alla hörn av olika anledningar i olika åldrar. Och ofta på resor så har människor stannat vid heliga platser. Jag heter Ingrid Edgard och jag är flygplatspräst här på Arlanda. Och just nu är vi i Arlanda kapell som har funnits här sedan 1993. Vid altaret här bakom mig är det många tusen par som har gift sig. Och i det här rummet har det kommit många människor i kris. Många människor i sin vardag och bett tillsammans. Det här har varit en kraftkälla för många. Nu mitt under pandemin så får vi ett nytt interreligiöst meditationsrum som är större och ligger mer centralt uppe i Sky City. Och vi får också ett nytt kristet gudstjänstrum där vi kan fira mässa, där vi kan ha vigselgudstjänster och där vi kan mötas på andra sätt. Biskop Karin, hon fyller år. Och hon har önskat sig en födelsedagsinsamling där intäkterna ska gå till konstnärlig utsmyckning av det kristna gudstjänstrummet, det nya. Vi är jätteglada för det. De vise männen kom med guld, rökelse och myrra, och det kanske inte är just det som rummet kommer att smyckas med. Men vi hoppas att det ska bli riktigt vackert och hjälpa oss i våra inre och yttre resor. Och vill ni vara med och bidra till biskop Karins födelsedagspresent så är ni jättevälkomna och skicka in era bidrag.